Jag köpte ju kajak för att ha, just för att kunna komma åt mer vatten och få lite nya utmaningar, lite nytt projekt, och sen mycket att liksom slippa det här med motorbuller och skit. Med den här rullen så är det som att jag har en motor igen. Tjenare, Karlsson Team Helan och Halvan, och välkomna till del 2 i den här magiskt urusla serien om fiskerulle från Wish. I första avsnittet så beställde vi en rulle och fick hem den. I det här avsnittet så ska vi packa upp rullen, vi ska dra på lina, vi ska montera det på ett fiskespö och avslutningsvis fiska abborre. Med det sagt så drar vi igång och öppnar upp det här. Så där ja. Då drar vi igång. Fish drops. Här ser vi 2000. På sidan står det något oväsentligt, och på den sidan också något oväsentligt, baksidan och framsidan så inget speciellt. Då öppnar vi upp och ser vad som gömmer sig i. Det ska bli väldigt spännande faktiskt. Där ligger det någonting nerpackat. Okay. Glatt i ja. Spolen går lite så här. Så det är alltid nog inte helt. Det är lite snett och vint, kan jag tänka mig. Ja, bromsen går ställa rätt hårt alltså. Men rent spontant så skulle jag nog ha beställt en 1000-rulle istället. Den här är något större än de som jag fiskar med annars. Det här är ju då en 2000-rulle, och här har vi min Revo SX. Den är aningen större, både lite bredare och längre. Men det här veven var ju lite tråkig.
Nej, vi kanske helt enkelt ska nöja oss med att det är så. Ja, okej, det är inte bara veven som glappar, eller här ute, handtaget, det är även hela paketet här. Ja, det är inte så noga. Det är vad det är. Så, då har vi konstaterat att det är både glapp i handtaget och även i hela armen. Och det är inget vi kan göra någonting åt, i alla fall inte just nu. Jag är inte på humör för att felsöka. Men rullen verkar ju fungera. Det vi ska göra nu, det är att vi ska snurra på lina på haspelrullen. Och till det så behöver vi nylonlina. Vi behöver tejp. Och sen självklart våran primära lina. Jag har hittat en lina som jag verkligen tycker om. Och det är en Daiwa J-Braid. Gånger 8. Väldigt tyst lina. Vissa linor har en förmåga att låta väldigt mycket spöringarna. Så att det blir som ett när man vevar. Men den här tycker jag är väldigt, väldigt tyst. Den är prisvärd. Den ligger på runt 180 kronor för 150 meter. Det här är 0,16. Jag brukar köra 0,13, men den var slut, så därför fick det bli 0,16 istället. Det gör säkert ingen större skillnad. Då börjar vi med att grunda med lite nylonlina. Och det är väl egentligen något som man gör på lågprofilrullarna. Eller på ambassadörrullarna. Och det har ju med att den primära linan inte ska bara ligga och snurra. Vi säger att du krokar på en fisk. Och sen har du full broms. Så ska ju inte rulla ut någon lina. Men vill det sig illa så kan, eftersom flätlina oftast är ganska glatt och trevlig. Om man är trevlig har med saker att göra. Så kan det vara så att även om du har lina påsnurrad och bromsen är på max, så kan hela linpaketet snurra på spolen. Och det kan man motverka genom att grunda med nylonlina eller fluorkarbon. Sen är det också lite att vi har ju en, den här linan är 0,16, men normalt sett när jag kör 0,13 så är den ju ännu tunnare. Och det är ju en kant här, så att linan inte ska rulla över. Har man för lite lina så blir det ju ganska stora vinklar mot kanten här. Och då blir det blir mer friktion på linan. Vilket i sin tur då leder till ett ökat slitage på linan, i och med att den hela tiden löper ganska snäva vinklar mot kanten här. Och du förlorar någon meter i kastlängd. Så tror jag. Det är, som sagt, idéer har man gått om. Och jag har kört på det och det verkar ha funkat bra. Så jag börjar med att bara göra en vanlig knut. Och sen brukar eftersträva och lägga den ungefär i mitten. Så. Det här att snurra på lina är betydligt enklare om du har rullen monterad på ett fiskespö, så att linan liksom löper igenom spöringarna. Men nu är jag ett fiskespö kort, så därför får det bli så här. Det är inte optimalt. Så. Sådär. Och nu så ska flätlinan på. Den. På den här rullen så sitter en liten klisterlapp. Så
för att hålla linändan. Om man inte har tejp så kan man använda den istället, som kommer fylla samma funktion. Jag hittade ett gammalt haspelspö, ett sjöbjörnen jerkspö, 6 fots. Första jerkspöt jag köpte när jag började satsa lite mer på fisket, så det här har några år på nacken. Det underlättar vid påspelning av lina, men eftersom jag nu har gjort allting i fel ordning så går ju inte linan genom spööglarna lik förbannat. Men då sitter den i alla fall fast på någonting och jag kan hålla linan med handen här. Tejpen som jag pratade om har ju med att göra, på rullen nu då så blir det ju en knut mellan... Jajamän. Den här lilla tejpbiten jag pratar om, som antingen man tar eltejp eller vanlig tejp. Eller ovanlig tejp. Eller den här lilla lappen som... Någon form av tejp i alla fall, för när du skarvar ihop två linor. Jag har ju grundat med fluorkarbon, eller med nylon. Och när man gör det så blir det alltid en liten knut, en knut som linan kan fastna i. När man kastar ut då, för det blir som en bulle där. Då brukar jag bara sätta en tejpbit över. Så. Bara som man gömmer den där knuten så kommer linan inte fastna i den när man kastar. Så. Och nu ska vi gå ut och spinna på den här. Jag var ju ett spökort och ja, därför måste man helt enkelt köpa ett ny rulle, nytt spö. Tja! Tja! Jag ska inte störa. Det gör du alltid. Tack! Tjena! Lugnt? Ja, typ. Gött! Det är så att jag har köpt en ny rulle. En fin rulle? Mm. Ja, och jag behöver ett spö. Gott. Jag var inne i en annan butik och köpte en rulle. Ja, det är bra. Mm. Jag köpte på nätet faktiskt. Ja, misstänker jag. Du är ju en internetkille. Ja, de säger det. De säger det. Ja. Men spö. Spö. Vågar inte köpa på nätet. Nej. Vad ska du ha det till då? Det är ju abborrefiske. Abborre. Från ditt flytobjekt. Precis, den blåa faran. Ja. Kajaken. La kajak. Ja, första reaktionen är ju 7 fot. Mm, mm. Jag gillar 7 fotare eller kortare spön egentligen. Mm. Men du är ju lite brutal. Ja, det är inte helt omöjligt. Nej. Det här är i sig 6-3, 7-21, Shimano Technium, mycket, mycket lätt sticka. Fy fan. Med ändå bra power i, även att liksom, när du säger att du fiskar abborre så får du ju mest gädda. Mm, jo, det. Precis. Så även när gäddorna kliver på så får du liksom en bra stund. Ja, just det. Ja. Fan, det... Att, men det är mer vad du känner längden. Ja. Om att du blir sittandes på ett något skitnödigt sätt. Jo, det är väl lite det som jag känner. Alltså från kajaken när man sitter så vill man nog kanske ha ett, ja, minst 7 fot som du sa i början. Ja. Men det är ju jävla nice på. Det är trevligt. Då kikar vi lite. Det här är en gammal trotjänare. Beastmaster, också Shimano. Mm. 7-21 gram, 2-10. Lite annorlunda spö. Du får mer paraboliskt spö, framförallt. Du har inte samma toppig aktion, snabb aktion, men du har ju en drillningsbit som är helt annorlunda. Ja, det är sant. Du får gädda. Ja. Men kanske inte det är känsligheten för om du dropshottar eller bottenstudsar. Nej, och det blir ju lite så man gör. Speciellt nu när abborren är så jädra
svårflörtare. Känslig, men det har ett alternativ i alla fall. Absolut. Vi knallar väl till Le Ginky. Ja. Och då tittar vi egentligen, tycker jag, direkt på ett spö som är ett mer allround spö. Det är egentligen framtaget till abborre, skulle jag säga. Ja. 2,28, 5-18 gram, men något underklassat skulle jag säga. Men då har vi betydligt snabbare klinga på det här spöet. Toppen är extremt känslig. Mm. Ja, det, jag känner ju det upp i här ju. Precis. Det är ju fördelen, kör man dropshot eller lättare grejer liksom så. Och en bra lina. Ja. Och en bra rulle. Så får du alla vibrationerna. Mm. Men fördelen är ju också att när du kliver på dina gäddor, så håller emot nu. Så det är inga problem med gösarna. Ja, jädrar du. Att, nej, det här är ju... Helvete. Jag håller på nu i... Det tar ju liksom, spöet tröttar ju ut fisken på ett helt annat sätt än ett spö som har med hela aktionen och i sig. Mm. Eller halva. Ja, för det känns ju, alltså, den nyper ju redan där uppe. Ja, här sätter du emot hugget. Ja. Här kommer ju liksom fisken att kunna simma fram och tillbaka utan att du behöver anstränga din arm. Nej. Eller veva. Så den bygger ju liksom hela vägen ner i en fast medium aktion, skulle jag säga. Det var en fast action i toppen och sen medium aktionen kommer ju där då. Så det bygger i tre faser egentligen. Mm. Första aktionen har du här uppe. Ja. Det är liksom du, den lilla fisken, även om du får en liten ming såna, så får du den toppen till att jobba. Kliver på något bättre så bygger vi på ytterligare tre ringar egentligen till delningen då. Ja. Med nästa aktion, medans när du får dina abborrar. Ja, precis. Så bygger ju hela spöet här. Mm. Jag tänker, men när du sitter ner definitivt så är det utspöra som verkligen. Jo, det känns ju lite mer behagligt just när det är lite längre med och med den aktionen som är lite följsam också. Så. Absolut. Nej, det är väl inte så mycket att orda om. Nej. Vi kör på det. Tycker jag. Vi skakar på det innan det sker. Där ja. Åh, jädda. Loss. Ja, ni hör ju, den låter ju underbart. Skulle behöva köra med lite fett och olja.
Jag är ute och fiskar abborre, som ni ser. När du säger att du fiskar abborre så får du mest gädda. Brukar ju bli så här. Jag hade kunnat vara en abborre. Ja. Här har vi den. Fish Drops BE2000. Ja, vad ska man säga om den? Den funkar. Absolut. Veven är ju lite lös, men ja, det går inte att göra något åt. Den väsnas lite, vi ska se. Den drar iväg ett kast. Men ja, då vet man ju att rullen snurrar. Det är ju bra. Men överlag så, ja, för 150 spänn så funkar den ju. Jag har dragit, aj jävlar, där tappade jag en fisk. Jag har dragit 50-11 abborra, eller gäddor och 2 abborra. Oj, och 3. Nu hamnar vi i konen här. Nämen, fick jag en borre? Det var som fan. Då skulle vi kroka hoven såklart. Fan vad trött jag blir. Gör du med mig eller? Så! Tack och lov! Sådär! Testat rullen och herr Karlsson har fått testa en ny sjö. Behöver inte åka hit igen. Men, ja, vad är då mina tankar om rullen? Jag tänker mig en betyg 1-5. Och jag har ju endast mina... Mina referenspunkter är ju de rullarna som jag använder annars, och det är ju Shimano Aernos 2500 FB och Revo SX20. Två rullar som jag tycker är otroligt nätta och fina. Men Fish Drops 2000. Ja... Om vi bara ska klargöra de negativa sakerna först. Det alltid är bäst att ta de positiva i slutändan. Då har man lättare att ta åt sig kritiken. Hör du det, rullen? Vi börjar med förbättringspunkter kan vi kalla det. Handtaget. Alltså den här lilla knoppen som man håller i. Den sitter löst. Den är ruckbar. Vem använder ordet ruckbar? 2. Hela veven är också lös. Den ger ifrån sig missljud, skrap, skrammel. Inte bra. Positiva saker. Priset. Såklart. 150 spänn. Den funkar att fiska med och jag har dragit fisk med den och upplever inga större konstigheter så. 2.
Ja, på en femgradig skala så kanske en stark etta. Då är ju del två slut. Och ni har ju chansen nu att vinna den här fantastiska rullen från Wish med påspunnen lina. Ja. Med den linan som sitter på. Det jag kommer göra innan det är att jag kommer olja in den och fetta in den. Så kanske det är mindre skrapljud i den. Men den funkar. Är ni sugna på att vinna den här magiskt urusla rullen? Som är rikskass. Fast ändå funkar. För den kostar 150 kronor. Så hittar ni tävlingsreglerna i del 1. Nu måste jag dra mig hemåt innan jag blir uppäten av all knott som är i den här bilen. Hej! Olsson team Helan och Halvan och välkomna till del 2 i den här urusla... ...en om... fiskerulle från Wish. I dagens avsnitt så ska vi ta och packa upp. Fan, så nära! Fiskespö. Och slutligen fiskeabborre. Men vi börjar väl med att... på ett spö och avslutningsvis vi ska fiska lite abborre. Men vi börjar med att packa upp. Packa upp det här. Idag eller i det här. Fiskerulle från Wish. Det glädjer mig. Jag har aldrig fått så många tummar ner på så kort tid. Fuck you. Med det sagt så drar vi igång och öppnar upp det här.